Okej, okay, jag anmäla för det sist. Mysigt. Du är skitdålig på charader. Jag var sämst sist, men this time. Men ärligt. Ja, ärligt. Snyggaste. Göten. Snygg. Beyoncé. Mickey Mouse, Beyoncé. Rihanna. Kim Kardashian. Spela kort. Spelar. Gillar du? Kim kan spela på... Poker. Häst. Hon kan spela på hästar. På trav. Minst. Och häst. Glad. Travglad. Travglad. Hon vann på arabisk häst. Vinner. Hon vann en arabisk häst. Säg hela meningen. Kim Kardashian spelar på hästar, vinner. Och vinner. Och jag, jag var skitbra. Jag var fett bra. Sätt dig. Nej, men de vet inte vem det här är. Ted Gärdestad. Vad är många ord? Michelle Gida. Gustav Skarsgård. Kort. Lilla namn. Kort artist. Leslie kort rappare. Timbuktu. Ropar. Säger. Sjunger. Timbuktu säger. Bror. Bror. Mu. Ja. Timbuktu säger mu. Bror. Mu. Timbuktu säger mu. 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 Var det allt? Timbuktu säger mu. Säger mu. Det var det. Hur många ord? Velig. Fyra. Du kan inte bara säga något. Visst. Nej, men jag försöker bara komma på hur fan jag ska visa vem han är. Obama. Någon. Det här är Stefan Löfven. Hur? Det där. Hur? Rakar. Vaxar. Vaxar benen. Var allt? Stefan Löfven. Vad är det för änglar ni får? Michelle, ska jag? Fem. Fem ord. Sjunga. Sjunga. Rock. I see you. Gravid. Föder. Bra, det fram. Föder. Föder en. Föder ett. Föder ett. Föder ett. En. Föder en. Liten. Liten. Pojke. Jo. Det ska rimma på Cyrus. Dinosaurus. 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 Stegosaurus. Dinosaurus föder en liten dinosaurus. Safe. Okej, alltså om inte det här... Om det här... I don't know her! I don't know her! Från Djura, alltså de är från Djura. Tre ord. Rappare. Rappare. Nej men vänta, paus, ska du andas i två sekunder just nu? En kille. Dida. En kille. Du är ute efter en kille. En tjej. En ljus tjej. Nej. Härskarteknik. En vit. Majs. Vad äter du för något? En vit kille som rappar. Och majs. Vad äter du? En kebab? Är det en artist fortfarande? Är det inte en toast? Efter namnet, en toast? En ägg? Mac and cheese? Mac Miller. Mac Miller. Max. Pannkakor. Hamburgare. Max Peasy. Varför pekar du på mig hela tiden? Jag vet att jag är vit, smärtsamt närvarande i mitt liv hela tiden. Petter! Ja! Oh my God. Just det! Jesus Christ! Asch! Oh ja, men hans hamburgarestaurang. Jaha, abo. Petter, men det där kan du inte... Petter på. Peter med. BH, bikini, baddräkt. Paljetter! Ja! Petter med paljetter. Ja. Helt ärligt. Jag kommer ge det till mig själv. Jag var bäst. Det är allt. Ses nästa vecka. Hej då! Tjo!